ledningen med 1-0. Och målet görs av 92, Walter Eideholm, utan assist. Offside. Thank you.
Utesund. Utesund. Ja. Yeah.
Tyse reducerar till 2-1. Målet görs av nummer 7, Julian Lager Olsson, assisterad av nummer 27, Alfred Ofridman. Tiden 16-1. Tysa-Hanviken reducerar till 3-2. Målet görs av nummer 10, Carl Cornelius, assisterar av nummer 27, Anton Friedman, tiden 18.04.
markering. Utvisas 2 minuter för 30. Tiden 0:43.
Elias igen. Ja, där åkte han på en riktigt flyg till. Hot out. Thank you.
kämpa! Så har ni kan kvittera till 3-3. Målet görs av nummer 12 Marcus Strömberg, assisterad av nummer 10 Carl Pavlenius. Elias höll ihop benen. Hey.
nu när vi passar tvärs över sikt. Då återstår det 2 minuter av matchen. Skotten i andra perioden blev 11 till Husö, 12 på total i matchen, 2017 på 19. Vi tackar på båda lagen för en bra match och önskar publik och spelare en fortsatt trevlig.